Välkommen till Bostadsforum 22-23 mars. Då ska vi fördjupa oss i vad som händer inom bostadsmarknaden. Den 23 mars på fredagen, då leder jag ett spår som handlar just om hur vi ska tänka på ett nytt sätt när vi bygger våra framtida bostäder. Vi börjar med att analysera vad som händer på bostadsmarknaden. Nu är det oerhört skakigt, nu är det oroligt. Nu vet många inte riktigt vilken väg man ska ta i framtiden. Och så kommer vi gå in på konkreta exempel på hur kan jag tänka på ett nytt sätt för att bygga för människor så att de har råd att bo, men också bra och hållbara bostäder. En spännande dag där vi inte bara ska lyssna på vad folk säger utan också hur man vill förverkliga de här idéerna. Välkommen till Bostadsforum 22-23 mars. Dags för dig att boka en plats nu.